Trafikverket i Kalifornien eller möjligtvis Transportstyrelsen i Kalifornien har bestämt sig för att skruva på lagen runt självkörande bilar. Från och med 2018 så kommer det vara tillåtet att ha bilar ute i trafiken som inte har någon ratt, inte har några pedaler, inte har några backspeglar och inte har någon människa som kan styra den. Det kräver i praktiken att man är på nivå 5 av det vi kallar för självkörande bilar. Alltså bilar som under alla förutsättningar kan klara sig utan mänsklig intervention. Och det är superhäftigt. Det här får man ju tänka på ett par saker. Det första är att vi, att vi tänker till när vi stiftar lagar. Att vi ur mitt perspektiv, då har en relativt stor tröghet när det gäller att förbjuda saker och en relativt hög rörlighet i lagstiftningen när det gäller att tillåta saker. Ett praktiskt exempel var ju att Sverige höll på att hamna absolut sist i klassen när det gällde drönarutveckling. Genom att en domstol konstaterade att en drönare i en flygande övervakningskamera. Kameraövervakningslagen kickade in och vi var tvungna att, att grounda alla drönare i Sverige. Där fick vi på, jag tror det var lite knappt ett år, en ny lagstiftning på plats och nu är det tillåtet att flyga drönare igen. Och det är otroligt viktigt att vi agerar på det sättet. Men självkörande bilar får man också tänka på en annan sak och det är den här svårigheten vi har med att se det oundvikliga och att se det självklara i en teknisk utveckling. Och då brukar jag exemplifiera det med självkörande bilar och människokörande. Alltså ni har ju körkort de flesta av er tror jag. Och när ni tog det körkortet så var den första fasen i att ni skulle bli en duktig bilförare, det var att ni fick lära er lite instruktioner om högerregel och trafikregler överhuvudtaget. Vad skyltarna betyder, hur man håller i ratten, hur man rör runt i bensinen. Ja ni kommer ihåg det. Första steget. Och Jag tror inte att någon har svårt att förstå hur man kan tanka in de instruktionerna i en dator och, och på det viset lära maskinen liksom det grundläggande i hur den ska köra bil. Det är ganska uppenbart. Men det är fas ett. Fas två, när vi blir duktiga bilförare, det är att vi samlar på oss erfarenheter. Vi hittar ett bättre sätt att ta rondellen på och vi vet att om vi hamnar i den här situationen med fyra bilar som står med, med stoppskyltar från alla håll och kanter så måste någon ta initiativet för att komma loss ur den situationen. Ja, ni vet de erfarenheterna samlar ju självkörande bilar på sig också. Skillnaden där är ju bara att deras erfarenheter delas av alla de andra bilarna. De behöver inte göra sin egen erfarenhet i varje situation. Utan i realtid så sprids det här mellan alla de självkörande bilarna som är ute. Åtminstone, ska jag säga, är det visionen. För att än så länge så sker det ju bara inom ett visst märke. Så Volvos självkörande bilar delar på Volvos alla erfarenheter. Men inte på de erfarenheterna som de andra. Jag tror det är 48 leverantörer just nu som kör omkring med självkörande bilar i Kalifornien. Så det behövs en standard så att alla verkligen delar på allas erfarenheter. Men när vi är där så betyder det i praktiken att om en bil kommer lite för fort i en kurva och upptäcker att Nej, men här släpper det för att här är det lite lövhalka. Då kan alla de andra efterföljande bilarna omedelbart veta det och köra lite långsammare, och lite tryggare och lite säkrare i den kurvan. Och det betyder att eftersom de är många fler och de samlar på varandras erfarenheter så kommer de ju exponentiellt och, och, och bli bättre. De samlar på sig fler erfarenheter och blir bättre. Den tredje fasen för oss som bilförare det är när vi, när vi blir lite erfarna i bilen och börjar slappna av så vi sitter och skriver sms och Facebookar i bilen. Eller när vi blir lite äldre och vi börjar se sämre och få sämre reaktionsförmåga och så. Och den fasen finns ju inte alls för de självkörande bilarna utan där är det ju tvärtom. Helt plötsligt så kommer det en systemuppdatering och så är de ännu bättre på det de ska göra. Eller så kommer det ut bilar med ännu bättre eh, sensorer och kameror och grejer. Läste ni förresten den här högt uppsatta chefen på GM som sa att det finns inte en chans att vi kan leverera en självkörande bil idag med den tekniken vi har. Och det lär väl vara hans famous last words hoppas jag. För att jag menar en människa som sitter och kör en bil har ingen radar alls, ingen lidar, har bara två rätt så dåliga kameror kanske. Ja ni vet, det är klart att vi har den tekniken idag. Anyway, om vi tar de här tre faserna och lägger ihop dem så tror jag det är ganska uppenbart för alla att den självkörande bilen kommer att vara den säkrare bilen. Och när vi som samhälle inser det, att vänta här nu, här har vi ett sätt att, att rädda över 200 liv i trafiken varje år bara i Sverige. Vi har ett sätt att undvika svårt skadade och, och, och dödade i trafiken för att den mänskliga faktorn ställer till det. För att den mänskliga faktorn inte kan reagera tillräckligt snabbt i de här situationerna. Alltså, då är det ju en, en en självklarhet, vill jag påstå, att vi som samhälle kommer att säga att nej men då får vi förbjuda människor från att köra bil på, på gatorna. De får köra bil på inhägnat område men här ute på gatorna så är det bara självkörande bilar. Precis som vi bestämde oss för att det var förbjudet att röka i offentliga miljöer. Eller precis som att vi en gång i tiden bestämde oss för, åtminstone i de civiliserade länderna, att man inte ska bära vapen ute på öppen gata och att man inte ska hålla på att skjuta var man vill någonstans. Utan att vi behöver regler och bestämmelser runt det. Så det är den individuella friheten att skjuta den individuella friheten att röka, den individuella friheten att köra bil som kommer på kollisionskurs med ett, ett säkrare samhälle. Och jag tror att det är oundvikligt. Jag tror bara vi ska finna oss i det. Och jag tror att vi ska se till att vi då funderar på alla de andra konsekvenserna. Alltså andra och tredje ordningens konsekvenser av det här. Det tycker jag vi gör idag. Vi klurar på det helt enkelt.